hennes ord att hon lustat kring djävulens festbord. Hon är blott 17 år och längs vägen de går blir hon först som ett djur under glåbord. Hon försöker att nå sin älskades blick, men ser honom vända och gå. Och bland dem som ser på är straffet hon får ett bevis för det de inte förstår. Leker hon med tvång och magi, kan hon väcka himlens raseri. Wow! Från lågornas sken kan hon gå på vatten som hon sagt, kan hon lura döden med sin makt. Försvinner med röken, röken som stiger.